Way back in time, somewhere in 1985, when we first opened up our eyes. Ah, on devrait pas gagner. In 1985, in 1985. Status quo. Hur länge har ni funnits som barn? Totalt. Ett och okay. Så, ett och ett halvt. Men har ni skickat in den här nya då? Demo som ni var med? Nej, det har inte gjort. Vi har varit med så mycket när man ska rösta. Sms-rösta. Ja. Att vi tänkte det är bättre att portionera ut det lite strategiskt. Och när känns det här då? Ja, det vet jag ju inte riktigt. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra än, om jag ska redigera det som att som två mikrotillfällen, att jag kanske blandar alla tre här, eller om jag gör en spelning från varje, att det låter som en liksom, konsert från varje grupp. Det beror på hur bra vi är. Ja, det beror ju också på, jag vet inte. Fyra Sörmlands lyssnare har ju en viss medelålder. Ja, så kanske inte. Där tror jag just vi passar väldigt bra i den målgruppen så att säga. Ja, precis. För det var er jag hade tänkt på från början. Att jag ville spela in. Du är på film, Seko. Ja. Wow! Fan, det här såg inte ut. Tja, Lasse. Tjena. Lasse också. Hej. Nej, filmar du? Ja. Det är fel. Vilken trevlig loge ni har. Ja, visst. Det här var ju liksom bara... Top-notch. Bra. Mm. Tack. Hej. Hej. Det är inte så bra med så mycket väntan innan. Nej, det är det som förstör. Man börjar bli uppgrejad om man måste vänta flera timmar. Ja. Vanligtvis så är det ju över. Så kommer vi segrar och såg. Kommer inte den. Men de har alltid varit säkert. Ja. Mm, titta vad Truls har lagt ut. Tja! Du säljer ju merchandise hur det står härliga till, förstår jag. Ja, precis. De här vill vi dela ut gratis. Det är det som gratis. Precis, de står typ någonstans där man kan nå dem. Ja, precis, det är bra. Tack så mycket. Tack. Like if the robot cruelly knows it.
Klarar du själv nu då?